Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom händelser från Boris Erssons filmer som visades på statstelevisionen under hösten 1995. Alltså ett år efter att Boris gjort sina resor till Sydafrika. 2 helt fantastiska dokumentärer om hur bland annat svenskar har varit hemliga agenter och skeppat stora summor pengar till apartheids offer och rättshjälp till utsatta. Vi gick igenom hur fruktansvärt regimen torterade och mördade personer för att sedan helt göra sig av med alla rester, så släkt och vänner fick ägna sig åt att leta och leva i ovisshet om de fanns i livet eller inte. Boris ställde verkligen flera gånger den otroligt intressanta frågan till människor om det verkligen gick att förlåta och gå vidare efter alla dessa övergrepp. För mig personligen väckte dessa båda program otroligt svåra men viktiga frågor om vad människan är kapabel till, både i formen att skada andra men även kring att förlåta för att kanske fortsätta att kunna leva ett liv bredvid de tidigare gärningsmännen. Det är väl kanske så, som det sägs, att i ett krig finns det inga vinnare. Och de som väljer att själva se att de var med och bidrog till ett nytt och mer demokratiskt Sydafrika kan motivera det höga priset för det. Om det handlar om självbedrägeri eller en inbyggd motiverad drift att överleva kan man bara spekulera kring. Kan bara fortsätta uppmuntra till att se dokumentärerna som bara handlar om händelser som hände för några årtionden sedan. En bra tid efter världskrigen. Det viktiga att ta med sig från dessa filmer är nyfikenheten, den otroliga hängivenheten och modet som Boris använde i sitt dokumentärfilmande. Att han verkligen vågar ställa de nästintill existentiella frågorna om att kunna förlåta och gå vidare. Allt belägger verkligen trovärdigheten i Boris uppgifter, både i det han fick reda på det och hur hans arbetssätt fungerade i hans filmande. Att alla uppgifter som han hittills har lämnat har varit mycket väl underbyggda. Men glöm aldrig bort, det fanns inte ett enda ord om Palmemordet med i dokumentärerna, även fast det var samma klipp, inspelade vid samma tidpunkt, med samma personer. Detta avslöjar att Boris inte ville, eller inte fick, ta med de helt avgörande viktiga uppgifterna som han sedan valde att släppa i Kalla fakta-programmet. Det avslöjar precis vilket material som Palmeskenutredningen har haft tillgång till i flera år innan de kockbomben briserade i Sydafrika i slutet av 1996. Det är precis med denna viktiga insikt som man förstår hur mörkläggande hela Sydafrikaspåret varit tidigare och speciellt i samband med att allt uppmärksammades över världen 1996.
I denna del kommer vi i folkbildningens namn att fortsätta granskningen av Boris uppgifter. För att tydligt förklara hur man på ett grundligt och systematiskt sätt försöker att fördjupa sig i personer, kontexter och utsagor som är viktiga för att göra en så riktigt och sanningsenlig bedömning som möjligt, behöver vi även utmana informationen ännu mer om det är möjligt. Vi måste nämligen på ett vittnespsykologiskt metodiskt sätt även värdera innehållet i materialet som Boris lyfter fram. Det kan ju varit så att Boris gjort ett riktigt bra arbete, men att han träffat riktiga bedragare, personer som bara vill ha uppmärksamhet, pengar eller har andra bakomliggande motiv. Det kanske är rena rövarhistorier som en seriös och noggrann, men möjligtvis naiv dokumentärfilmare har råkat ta del av och för vidare. Vi måste även försöka bedöma trovärdigheten bland uppgiftslämnarna som Boris träffat och kontrollera detaljer i vad för otroligt viktig och avgörande information de lämnat. Även om jag själv tycker att jag har en övertygelse om vad som är sant eller inte, måste man göra allt för att försöka verifiera uppgifterna, och det gör man oftast inom vittnespsykologin i själva detaljerna som förs fram. Hoppas verkligen att det här blir en fördjupad utvecklande genomgång för många i hur man anstränger sig för att gå vidare och verifiera uppgifter. Hoppas att många kan ta till sig och förstå vad skillnaden är mellan att konkret ställa frågor mot det egna materialet, använda tillgängliga resurser och likt Boris verkligen försöka söka svar genom att själv söka källorna. Det är alltså så långt man kan från att sitta och gissa, spekulera, tro, anta, som är alldeles för vanligt förekommande i Palmemordskretsar sedan lång tid tillbaka. Det bygger på sakliga och konkreta belägg som självklart kan vara felaktigt bedömda, men det finns i alla fall uppgifter, viktiga och relevanta uppgifter att luta sig mot, och med andra personers arbete att gräva i. Då minskar risken för att bara en person gör felaktiga antaganden. Så varför det var så avgörande att nämna de viktiga delarna och de olika människoöden i Boris dokumentär är för att det verkligen finns sakliga händelser att kontrollera. Detaljer i livsöden att stämma av. För att förstå saker i tid så var det alltså under 1994 som Boris samlade in sitt material och sina berättelser. Dessa hade såklart blivit svårt att kontrollera och verifiera idag efter så lång tid, speciellt som personer kanske inte lever och även befinner sig nästan på andra sidan jordklotet. Men det som är så fantastiskt med händelseförloppet i Sydafrika är att den sannings- och försoningskommission som genomfördes efter att regimen fallit finns till stor del tillgänglig via internet. Det är en helt fantastisk resurs för att kunna läsa och lyssna på berättelser från offer och anhöriga för att förstå fler detaljer och uppgifter i sitt sammanhang. Det fantastiska med många av de berättelser som Boris har med i sina dokumentärer är nämligen precis de människoöden som tas upp i alla de program som finns på YouTube från sannings- och försoningskommissionen. Det är till och med så att de är, i många fall, precis de personer som Boris intervjuade som får sitta i kommissionen under och berätta exakt samma beskrivningar som de gjorde för Boris. Kan inte alla bara förstå vilken otrolig möjlighet som finns för att verkligen sätta sig in i de utpekade gärningsmännens handlingar, vilken kontext dessa har genomfört i, hur stämningen har varit, hur beslutsfattande har fungerat och även detaljer kring hur det har gått till. Jag flaggar redan här för att det finns otroligt mycket värdefull information om hur regimens representanter agerade för att även förstå vad som hände på Sveavägen 1986. Det är mycket viktigt för att förstå kommande resonemang i denna serie. För att bara nämna några händelser, så stämmer alla Boris uppgifter om det som hände när Dirk Coetz fick en brevbomb skickad till sig som han inte ville ta emot, utan lät gå tillbaka till avsändaren, och som sedan innebar att hans advokat satt på sig ett par hörlurar med sprängmedel i och tryckte på play på freestylen och sprängde sig själv. En otroligt tragisk historia som både Dirk och anhöriga har berättat om i en av filmerna. Det är därför vi kan se den drabbade änka sitta i sannings-
och Försoningskommissionen och berätta samma berättelse som hon gjorde för Boris. Vi kommer att återkomma till hela den händelsen framöver för att verkligen förstå avgörande detaljer om hur det gick till. Boris berättelse om mannen som råkade ut för bilbomben och förlorade en arm och ett öga finns också utförligt redovisad i ett program, och det är exakt samma bilder som visas i ett program från kommissionen på när han ligger på marken skadad efter att bomben har detonerat. Precis samma material som Boris hade med i sin dokumentär. En person som Boris sedan intervjuar vid flera tillfällen. Även prästen som fick ett paket skickat till sig, som sprängde bort båda hans armar, finns både med i ett program och i Boris dokumentär. Men framförallt alla berättelser, direkt från de personer eller deras anhöriga, som beskriver hur personer bara har försvunnit, torterats, mördats, som vittnar i domstolen och får med egna ord beskriva vad som hänt. Det är otroligt starkt att se vuxna svarta män som helt bryter ihop när de berättar om hur de utsatts för helikoptern. Ni vet, den fruktansvärda tortyren som Boris berättade om i Kalla fakta-programmet. Det finns absolut möjlighet att återkomma till alla dessa fantastiska berättelser framöver och fördjupa oss i flera av dessa, men den stora poängen är att det finns absolut ingen möjlighet att tvivla på innehållet i den viktiga information som Boris fick fram i sitt nyfikna arbete nere i Sydafrika. Alla berättelser, så när som på några få detaljer, som Boris kan ha missat, eller valt att inte ha med, stämmer i mycket stor utsträckning. Uppgifterna är alltså väldigt trovärdiga och tillförlitliga, eftersom det är samma utsagor som berättas under flera år, i ett mycket viktigt och trovärdigt sammanhang. I en domstolslik miljö, under ed. Det är alltså ingen slump att de bilder som används som hjälpmedel i framställan i videos på kanalen kommer just från kommissionens och Sydafrikas regeringsmaterial. Eftersom det är samma innehåll om människoöden, i stora delar, som Boris redan redogjort för. Det fantastiska är dock att efter att man fått de tragiska berättelserna berättade i Boris dokumentär, får man via kommissionen till slut reda på hur allt gick till och vilka som var inblandade. En bättre lektion och utbildning i hur sorgliga människoöden i alla fall får sina svar till slut finns knappt. Det är därför som en liknande kommission skulle vara nödvändig för att även kunna lyfta fram sanningen i Sverige om vad som har mörklagts de senaste decennierna. Sanningen kan vara mycket förlösande och terapeutisk, inte bara för de drabbade, utan även för de som dragits in och medverkat till den. Jag uppmanar verkligen alla, ännu en gång, att även sätta sig in i hur regimen utförde alla saker de gjorde nere i Sydafrika. Hur de använde sig av så kallade askaris för att infiltrera och få olika grupperingar av anti-apartheid-motståndare att ge sig på varandra. Askaris, som alltså var svarta personer, som regimen tvingade att jobba för dem. Hur cheferna över Vlakplas kunde sätta en pistol mot huvudet på en tillfångatagen person och sedan låta dem välja mellan döden eller att jobba för regimen. Hur dessa personer sedan fick ge sig på apartheidmotståndet, sina egna svarta befolkning, i regimens tjänst. Genom att infiltrera motståndsorganisationerna och skapa konflikter mellan dessa grupperingar. Försök förstå hur order kom uppifrån och hur de bara exekverades av de ansvariga för Vlakplas. Att det handlade om att inte ställa några frågor för att slippa höra lögner. Det viktiga är att verkligen också ta in hur de utförde alla bombattentat och mord på motståndare. Allt detta kommer nämligen att bli mycket viktigt framöver när vi försöker förstå fler bakomliggande motivbilder som är relevanta för Palmemordet. Det är också otroligt viktigt att förstå vad motståndarsidan gjorde mot personer. Hur ANC-representanter torterade och behandlade personer som hoppat av regimen. Hur man i offentligheten utförde så kallad necklacing, när man trädde ett bildäck över någon, hällde på bensin och sedan tände på, samtidigt som man misshandlade och förnedrade personen medan den brändes till döds levande. Det är fruktansvärda bilder som, trots allt, visar hur verkligheten var under kriget nere i Sydafrika.
Man måste även ta till sig av denna information för att försöka förstå att människor på båda sidor rimligen var livrädda för vad som skulle hända med dem om de inte gjorde som de blev tillsagda att göra. Personligen har det tagit en lång tid att försöka gå igenom materialet eftersom det är så starka bilder och fruktansvärda berättelser så man kan bara titta ett tag innan man behöver ta en paus och smälta allt man får ta del av. Men det är ett aktivt val att fortsätta att verkligen försöka förstå, och i en genuin jakt på sanningen kan man inte blunda för dessa saker. Hur jobbigt och avskyvärt det än är. Så ännu en gång, för att undvika att den mörkläggande statstelevisionens ser till att min kanal inte blir nedstängd för att jag visat deras material utan lov, så har jag lånat bilder från denna öppna och tillgängliga YouTube-kanal för att använda som hjälpmedel i min framställning. Jag tror i alla fall att Sydafrika är intresserade av att deras arv och viktiga berättelser från alla offer behöver uppmärksammas och aldrig glömmas bort, nu när svenska och sydafrikanska regeringar fortsätter att lägga locket på vissa utvalda delar relaterade till regimen. Den risken får jag alltså ta. Så, för att fortsätta med den röda tråden, så handlar det även om att bedöma trovärdigheten i Dirk och Rians uppgifter och andra inblandade personers uppgifter. Det som handlar om Craig Williamson som hjärnan bakom mordet och Anthony White som skytten. Även här är det fantastiskt med materialet från TRC, alltså Truth and Reconciliation Commission, sannings- och försoningskommissionen, på svenska. Det är nämligen just Dirk Goetz som är hela den utlösande faktorn i att lyfta fram alla oegentligheter som regimen ägnat sig åt. Det är Dirk som satte igång alla avslöjanden när han valde att lämna regimen och ansluta sig till ANC och sedan berätta om vad han visste. Han fick i och med detta leva otroligt utsatt. Han fick som sagt en brevbomb skickad till sig som hans advokat dog av istället. Han blev personligen påhoppad i samband med att han började berätta, och regimen gjorde allt för att tysta honom och utmåla honom som lögnare. Det var först när andra personer kunde bekräfta det fasansfulla som även Dirk ärligt var inblandad i, som sanningen inte längre gick att stoppa. I samband med TRC får vi även se hur en askari till slut berättar sanningen och kan bekräfta Dirks berättelser, samtidigt som han själv erkänner ett 30-40-tal mord på personer. Det finns även material som visar hur Dirk, trots hans viktiga och ärliga försök att berätta om regimen, slutar med att han själv blir åtalad för saker, och att han får förklara att även TRC har problem att verkligen försöka få fram sanningen, trots att de nu är Mandela som styr landet, bara för att regimen fortfarande har sådan makt över landet och vad de ska kunna komma undan med. För att verkligen förenkla och förkorta, för stunden, vad som egentligen händer, så blir det Dirk och Don Kock som får ta allt ansvar för vad som hänt, och de ansvariga högre upp går i princip fria genom att bara skylla på att de inte visste vad som hände på Vlakplass. Så uppgifterna i Boris dokumentär om Dirk och hans känslokalla sätt är mycket förståeligt med tanke på vilka risker han tagit och vad han har utsatts för. Man måste förstå kontexten. Han har bara gjort ett otroligt viktigt livsval att berätta vad han själv gjort och vad han vet om vad andra har gjort. Det är trovärdigt, tillförlitligt och hedervärt. Han ska självklart hållas ansvarig för det han bidrog med, men det gäller även att förstå hur långt han själv ville gå för det. Det finns ett bra klipp på att Dirk faktiskt ville be de anhöriga till offret om förlåtelse för det han gjort, men respekterade och förstod när de anhöriga inte var intresserade av det. På något sätt behöver även Sverige en sådan kommission när sanningen om mörkläggningen kommer fram, där ansvariga behöver be oskyldigt drabbade om förlåtelse för vad de gjort och försöka förklara. Att visa ärligt på den skam som måste till för att något liknande aldrig ska behöva hända igen. Det är först då vi kan prata om att ta ansvar och bygga upp en tillit igen och försonas i ett ärligt och verkligt land igen. Tyvärr finns inte längre Dirk med oss. Så han kommer inte kunna berätta fler detaljer, utan vi får använda det befintliga materialet som finns om honom.
Men det finns absolut inga tvivel om att Dirk har haft full koll på vad som hände vid Vlakplass och Daisy Farm. Det finns inga som helst tvivel om att Dirk har förstått och redovisat verkliga och konkreta uppgifter från hans vän Rian Stander. Att de två har haft viktig och verklig kontakt och till och med stöttat varandra samtidigt som de varit otroligt utsatta råder det inga tvivel om, som vi kommer att komma till framöver. Så vad är det då som gör att vi ska lita på de uppgifter som Rian kommer med? Han som för Boris berättar att han har dokument med summa och kontouppgifter på hur mycket pengar som Anthony White fick för att ha skjutit vår statsminister. Bortser man från det genomskinligt avslöjande att Palmeskenutredningen helt lät Rian vara och istället anklagade honom för att vara informationssvindlare, så finns det även mycket annat att ta till sig av. Det finns ett program från SAPK där Rian intervjuas om sitt deltagande i en händelse och som handlar om att Rian faktiskt varnade en person innan något skulle hända för att skydda honom. Det är därifrån vi har hämtat några bilder. Det är där man får höra hur Rian arbetade i Craig Williamsons bolag Longreach och vad han arbetade med. Att han var den som var ansvarig för förberedelser och avlyssning och annat, vilket även stärks av att han arbetar som säkerhetskonsult inom övervakning efter tiden för regimens fall. Så, för att verkligen kunna styrka att Rian var i en position, i en kontext, där han faktiskt hade möjlighet att komma över viktiga papper i Longreach, av typen utbetalningar till yrkesmördare, så kan vi bland annat hänvisa till denna bok, Total Onslaught Apartheid's Dirty Tricks Exposed, av journalisten, Dom Webpodgider. Där handlar det, bland annat om, vem som har möjlighet att godkänna utbetalningar för Craigs räkning i Longreach. Vi läser. On March 18th he submitted his expense claim for the trip to Europe to Longreach. The total amount of $1,145.25 was authorized on Craig Williamson's behalf by another Longreach operator, Rian Stander. It was audited and approved by the Defense Forces financial staff on July 22nd. Det finns alltså konkreta och sakliga uppgifter på att just Rian har varit en av dem som attesterat och sköt utbetalningarna för resor som regimens säkerhetsagenter gjort för resor till och från Europa. Rian har alltså haft alla möjligheter att både förstå, hantera och verkligen kopiera och skydda kopior på viktiga dokument som rör mordet på Olof Palme, som definitivt innebar resor till Europa. Det finns ingen tvekan om det. Det kan rimligen till och med vara så att Rian har godkänt utbetalningen till Anthony White för mordet på Olof Palme. Skulle det även kunna vara ett skäl till att Rian vill få amnesti innan han avslöjar allt för mycket och riskerar att själv åka dit? Var det därför han aldrig gav Boris dessa handlingar? För att hans namn stod på dem? Börjar rimliga motivbilder att avslöja sig? I en annan otroligt viktig bok, när det gäller uppgifter om Rian, av en av de personer som är delaktig i att samla in material till SAPK-avsnitten, är skriven av Chuck Pau, med namnet Into the Heart of Darkness Confessions of Apartheid's Assassins. I den finns det även mycket viktig information om Rians egna historia och hur han hamnade i regimens tjänst. Det är från en intervju som gjordes med Rian under 1995. Alltså mitt emellan Boris insamlade information, men innan bomben briserade i Sydafrika, om vad regimen och dess agenter ägnat sig åt tidigare. I boken lyfts Dom Kok fram för att förstå hur han kunde bli en av de värsta utförarna under sin tid som chef för Vlakplass. Boken handlar alltså väldigt mycket om hur Dom Kok, från en ung pojke, kunde bli ondskan själv. Det är en fascinerande beskrivning över det som Dom Kok varit med om för att förstå hur det kunde gå så långt. Men det är även i denna kontext som även Rians uppgifter vävs in i sammanhanget, och man får genom Rian en bra bild över hur han såg på Dom Kok och livet i regimens tjänst. Rian känner alltså Dom Kok sedan tidigare. Så här beskriver Rian sin tid i Rhodesia med Dom Kok. Vi läser. Former colleague Rian Stander did several tours of duty in Rhodesia. He said already then the young de Kock showed that he was extremely brave.
Eugene was never a policeman. I think we must understand it right from the start that Eugene was a warrior. I would say he must have had some roots in the old Vikings because he was really an excellent soldier. He was a warrior by heart, and he was very loyal to the cause. He was a good leader. He could lead men. Men believed in Eugene de Kock like they believed in their Bible, even more. Vasi de Kock said he never discussed Rhodesia with his brother. Why must we? It was a job to be done, and we did it. The Rhodesian experience left a deep impression on Rian Stander. He remembers a specific incident where a guerrilla leader by the name of Labandi was interrogated by the Rhodesian forces. He was hung upside down and hit from one side to the other. There were two parties and you'll hit him from one side and he would swing over to the other side, and another one would hit him from that corner. They also forced a burning stick up in the anus area as far as possible, and then he would start talking. De Kock testified in court that the Rhodesians taught him a very important lesson: shoot first, and then ask questions. It became a philosophy he would apply throughout his life. Dirk Coetzee was sent to Rhodesia as a dog handler and stationed at a police base near Mount Darwin. Although he was not directly involved in military operations, this was where he had his first lesson in how to dispose of an unwanted body. The Rhodesian Special Branch would put as many as 7 bodies in a shallow grave and cover them with branches, douse them with petrol and set them alight. As soon as the bodies were burnt beyond recognition, the graves were covered with soil. Later on, he witnessed the mutilated bodies of landmine victims and massacred villagers. These killings made a deep impression on him, and he took photographs of the bodies to show the people back home what was really going on in the Rhodesian bush. Rian Stander said the war changed his whole view of life. It changes the value of life, to the point where a life means nothing. We were trained in the college to protect and serve. At the same time, though, you became part of a totally different discipline, and that is to kill and destroy. It changes a person completely. I ett annat sammanhang, när Dirk Coetzee hade övergivit regimen och anslutit till ANC och börjat berätta detaljer om regimens övergrepp, berättar även Rian om hur modisk som Don Kock blev mot Dirk Coetzee. When you do what Coetzee did, the whole might of the state is turned against you and you are completely discredited. And I can assure you it is a formidable machine, said de Kock. He made no secret of the fact that he himself intended to kill Dirk Coetzee. Rian Stander, a former colleague and friend, said de Kock was spitting blood and was looking for the right person to send on this mission. Willie Norge says they all hated Coetzee and agreed with their commander that he deserved death. But before de Kock could devise any plan, Vlaplas faced another crisis. State President F.W. de Klerk appointed the Harms Commission to investigate death squads, unbanned the ANC and released Nelson Mandela from prison. I samband med helt andra inkomstbringande skumheter, som Don Kock var delaktig i, involverade även Rian Stander. Rian Stander says that de Kock and his men were at one stage involved in smuggling unrefined gold. Gold pieces came through my office, which they were using at the time. Fundera ordentligt över alla dessa delar. Rian har verkligen varit delaktig i grymma saker. Hur mycket kommer vi kanske aldrig få reda på om inte sanningen kommer fram, eftersom han aldrig fick möjlighet att ansöka om amnesti, trots att han gärna ville. Rian har själv varit inblandad i konflikterna i Rhodesia, kände Don Kock som ung, och har en otrolig insikt i hur han har kunnat vara den soldat, inte polis, som han har varit hela sitt liv. Vad säger det om möjligheterna att faktiskt ha belägg för sina uppgifter? Vilken kontext har han varit inblandad och indragen i? Blir inte allt väldigt trovärdigt? Det finns alltså väldigt små möjligheter att misstro Rians konkreta och sanningsgrundade uppgifter. Här blir det på nytt viktigt att förstå att när Rian uppmanar Boris att kontrollera uppgifterna med just Don Kock, innan Don Kocks bomb briserar i Sydafrika, som Boris till och med har informerat Palmeskinutredningen om, så finns det alltså ett otroligt långt samarbete bakom, mellan Rian och Don Kock. Det är därför som denna referensuppgift är så otroligt avslöjande, för att det var Rians uppgifter som Don Kock i förbifarten slängde ur sig
när han ändå inte hade något att förlora. För att ytterligare kritiskt granska detaljerna i vad Don Cock verkligen sa och om hur svensk media begav sig ner till Sydafrika och hur de beskrev Tommy Lindströms bedrägliga sätt att blanda upp vilka personer som pekades ut av Don Cock, behöver man, med en väldigt kritisk hållning, även fundera på vad som är sant och inte i den mörkläggande svenska medierapporteringen. Det är därför som man ofta får vända sig till källor som ligger utanför landets gränser och från de som ligger närmare källorna. Så tillbaka till boken Total Onslaught Apartheid's Dirty Tricks Exposed av journalisten The Web Podgider, så finns det en rimlig mycket enkel förklaring till hur även media kan ha blivit förda bakom ljuset om vad som egentligen sades. Vi läser på sidan som tar upp händelsen kring Don Cock-bomben i Sydafrika. In 1996, Colonel Eugene de Kock, convicted former commander of the Blackbus hit squads, caused a sensation when, during his trial in the Pretoria Supreme Court, he alleged that Anthony "Ant" White had shot Palm. Ant was a founder member of Longreach, and he had been accused of many things in his life, from the smuggling of rhino horn and ivory to plans to blow up the stage during an address by former Lesotho Premier, Chief Minister Lebewa Jonathan. But, as it turned out, the Palm murder could not be pinned on him. De Kock's claims spread like wildfire, and within 48 hours it seemed as if the entire Swedish media pack had descended on South Africa to follow up this fresh information. Because virtually the entire de Kock trial was conducted in Afrikaans, the Swedish journalists had to rely on translators and Afrikaans-speaking colleagues to follow the proceedings. The hope was that de Kock would expand on his claims, but he never did. He just dropped his bombshell and ignored the fallout that ensued. For days, South African and European newspapers were filled with reports that dragged the Palm story out of the grave, while countless talking heads popped up on television to discuss, weigh and evaluate this new information. A team of Swedish detectives, led by Superintendent Hans Alvebro, also traveled to South Africa and interviewed both Williamson and de Kock about the fresh allegations. And then the media circus moved on and the excitement died down yet again. The Swedish authorities were none the wiser about who had killed their premier, and everyone de Kock had named vehemently denied involvement, which was only to be expected. Ant White decided that his good name had been besmirched once too often and sued two of Sweden's biggest newspapers, Aftonbladet and Expressen, for libel. Both publications won their cases. Shortly after the Swedish court had ruled in favor of the newspapers, a member of the Palm investigating team visited South Africa in February 2000 to consult the National Prosecuting Authority. He also spoke to former senior members of the Civil Cooperation Bureau. The visit was kept under wraps, but a spokesman for the Swedish embassy in South Africa confirmed that two detectives had interviewed various South African officials and other people. He declined to divulge any details, but said that their visit was in connection with the ongoing investigation into Palm's murder. They, too, went home empty-handed since there had been no new developments or clues in the case. Enligt boken var den, som Don Cock uppgav, alltså Anthony White, som hade skjutit Palme. En möjlig förklaring till medias förvanskning kan, alltså i medias rapportering, ha handlat om att de inte förstod vad som egentligen sades, eftersom allt var på afrikans. Vilket är uppgifter som bekräftas av avsnitt på SAPK, när Don Cock pratar afrikans under förhören i TRC. Självklart behöver vi vara medvetna om att media tidigare hjälpt till att mörklägga detaljer runt mordet och därför avsiktligt undvikit att uppge korrekta detaljer, men vi får också försöka hitta naturliga förklaringar till varför de inte fick möjlighet att ta till sig korrekt information från början. Vi försöker alltså hitta naturliga förklaringar till annars uppenbara och avsiktliga lögner, eftersom vi redan vet, sedan en tid tillbaka, vilka uppgifter det handlar om och vem som har uppgivit dessa. Så, om det nu Don Cock nämnde Anthony White som själva mördaren, så stärker det verkligen både Rians och Boris uppgifter, som redan samlades in flera år tidigare. Det handlar ofta om att försöka komma närmare källorna, hela tiden i sitt utredande. Det är också en mycket viktig detalj i att hitta ursprungsinformationen, och inte uppgifter som,
mycket troligt återrapporterats avsiktligt felaktigt eller desinformerande via vinklad media. Vi kommer som sagt fördjupa oss ännu mer i dessa böcker och andra framöver och direkta uppgifter från källor närmare regimen. Men för att inte tappa den röda tråden att komma vidare i det enda relevanta Sydafrikaspåret kommer vi att skjuta lite på det inför framtiden och återkomma när detaljer blir viktiga att belysa igen. Det som dock är otroligt viktigt, och som jag vid upprepade tillfällen har nämnt, är att det är minst lika viktigt att förstå vad som inte sägs och nämns i olika sammanhang, fast det borde sägas. När ni går igenom materialet från TRC själva kommer ni märka att det finns ingenting om mordet på Olof Palme. Den enda träffen man får när man söker på Palme är ett förhör som innebär att en person nämner Palme, varav utfrågaren bara motiverar att låt oss lämna det i fred. Det är ett uppenbart uttalande av ett mörkläggande man redan gjort klart för genom att ha lagt locket på. Förstå verkligen sammanhanget. Vi har flera personer som pekat ut både Craig och Anthony som gärningsmän bakom mordet på ett annat lands statsminister som varit en stor del av stödet mot den förtryckande regimen i ett land som via TRC ska göra upp med sin fruktansvärda historia. Men när någon nämner Olof Palme, då blir det automatiskt locket på. Hur kan man i ett forum som en sannings- och försoningskommission, där allt handlar om att lyfta fram sanningen för att kunna komma vidare, förstå och förlåta, men när Palme nämns, då är det locket på? Försök att smälta denna helt grundläggande, men mycket viktiga frågeställning, så kommer vi att reda ut alla begrepp framöver. Det finns nämligen bara ett par olika bakomliggande motiv som kan göra en sådan sak möjlig. Söker man information om Anthony White är det helt snustort. Söker man om Craig Williamson så får man bara träffar på de brott han sökt amnesti för och fått. Han visar samtidigt inga som helst skamkänslor för vad han själv gjort, och han fortsätter alltså, som tidigare nämnts, tjafsa om han verkligen bedrog IUF eller inte. Det är så uppenbart att han vet att han är onåbar och kan i princip häva ur sig vad som helst, för han kommer att gå fri ändå. Hela hans insats i TRC bekräftar bara bilden av vilken samvetslös, stolt, självgod superspion och soldat han är. Vilket stämmer mycket bra med den bilden av karaktärsdragen vi tidigare fördjupat oss i. Till och med i de böcker som nämnts tas det inte upp något om Palmemordet trots att de innehåller fördjupningar kring de inblandade. Vi läser i Jacques' bok. De Kock dropped a small bombshell in giving evidence when he said that Craig Williamson was responsible for the murder of Swedish Prime Minister Olof Palme in January 1986. As it later turned out, there was no substance to his allegation. Ackerman, you are trying to divert attention from your own criminal deeds. De Kock, no, that is not correct. Ackerman, shouldn't we solve JF Kennedy's murder as well? De Kock, I was still too young when that happened. En mycket kort och genomskinligt undvikande att gräva vidare i uppgifterna, både från Ackerman, men även för författaren till boken, som inte ens fördjupar sig i uppgifter som uppenbarligen kommer från Rian Stander, som under 1995 fortfarande sökte egen amnesti för de brott han begick. Rimligen har författaren undvikit hela ämnet, för att om möjligt kunna släppa boken, utan att stöta sig med tunga mörkläggande krafter. Det är även det här som avslöjar hur locket har lagts på av starka krafter sedan länge. Vet inte heller om den felaktiga uppgiften om att det skulle ha hänt i januari 1986 talar för hur pinsamt inkorrekta slutsatserna är. Jag hoppas verkligen, i och med detta avsnitt, att jag lyckats förmedla någon form av djupare analysmetod, både över hur man försöker bilda sig en uppfattning om en uppgiftslämnare, vilken bakgrund den personen har, vilka möjligheter personer har att faktiskt veta om saker, vilka motiv som eventuellt en person har till att säga och göra som hen gör. Men framför allt att i själva detaljerna försöka ta reda på vad som är sant, genom att värdera och bedöma trovärdigheten och tillförlitligheten i själva uppgifterna.
Hoppas verkligen att alla förstår, som följt kanalen sedan början, att detta är grundläggande metoder som finns inom vittnespsykologin. Det var det jag försökte förmedla i flera avsnitt i början. Det är alltså kunskap som är skillnaden, tillsammans med ett genuint engagemang. Ett engagemang som ofta kommer av att man med en grundläggande kunskap, en vilja att förstå ett sammanhang, har väldigt stora möjligheter att komma vidare i ett utredande. Det är därför jag har tjatat om att skaffa sig denna, innan man ens försöker förstå, eller ännu värre, blir hjärntvättad av alla olika mörkläggare.